Oljepriset rusar och börsen ser ut att backa när marknaden öppnar. Konflikten sprider sig efter Israel och USAs attack mot Iran i lördags. Välkomna till Börsfrukost. Ja, humöret verkade försämras i Hongkong efter lunchpausen i handeln där under natten. Samtidigt är det inga extrema rörelser vi ser, men vi har en extrem uppställning i studion. I mitten tronar EFNs Peter Hedlund, flankerad av Michel Gubel, valutastrateg på Handelsbanken, och Lars Henriksson på råvarufonden Kentaur. Michel, du får börja. Dämpade men ändå markanta rörelser, eller vad ska vi sammanfatta natten med? Väntade rörelser. Den stora frågan var ju dollarn, men den har ju visat sig handla i klassiskt mönster, liksom risk av starka dollar, starka Schweiz. Oljepriset upp 9% sen i fredags. Ja, men en attack var ju väntad, men kanske att det är lite större än vad man hade förväntat sig, för marknadsreaktionerna är ju väldigt väntade. Hur ska man se på det? Ja, om du menar om nej, men så här, jag tycker att alla mönster ser ut att röra sig ganska så som man hade förväntat sig, även om attackerna ser ut att vara större än vad man hade förväntat sig. Ja, jag vet inte om attackerna är större än vad man hade förväntat sig. Det kanske det är väl mer omfattande så tillvida att det är fler länder som är indragna i konflikten än man kanske trodde ursprungligen. Så på så sätt är det väl det. Nu hade vi ju en stor del av de här rörelserna påbörjades i upptakten till händelserna som var förra veckan. Vi såg att oljan steg och även guldet då gick upp lite grann. Jag tycker marknadsreaktionerna är ganska väntade. Och Michel nämnde det, vi faller tillbaka till ett klassiskt mönster vad det gäller valutamarknaden också. Med starkare dollar, svagare krona. Dollarkronor är ju upp 10 öre ungefär över helgen. Peter, vi kommer att snacka mycket olja och guld och andra råvaror förstås under valutor. Någon aktiereflektion från din sida? Ja, men det är klart, luftrummet stängs ju, så flygbolagen kommer ut och stryk här. Och de är också dåligt av ett högre oljepris, för högre fraktpriser, så att det kommer ju bli liksom en extra skatt eller hämmande för världsekonomin om oljepriser ligger kvar här. Och så vet man inte vad det kan bli. Riktigt illa skulle kunna vara om man har sådana iranska terrorceller som växer till liv och börjar skapa osäkerhet i USA eller i andra länder. Vi såg i Storbritannien också, man hade skickat någon drönare mot en bas på Cypern för att man hade assisterat i anfallen här. Så att man vet ju aldrig var det slutar, så att säga. Det är alltid oroväckande och kräver en högre riskpremie. Kan man nämna att China Southern Airlines var en av nattens förlorare i den asiatiska handeln, ner som mest 9% när jag tittade. Jag tror inte europeiska flygbolag verkar liksom drabbas riktigt lika hårt, men det är en spännande sektor att hålla koll på idag. Och om vi ska prata lite om oljepriset då, det stiger. Vi har också fått uppgifter om att det saudiska oljeraffinaderiet Ras Tanura har stängts efter en drönarattack. Vart kan oljepriset ta vägen? Det stora som vi har tjatat, eller som alla har pratat om innan det här och som man pratar om nu, det stora eventet runt oljemarknaden, det handlar då naturligtvis inte om enskilda raffinaderier eller oljekällor, utan det handlar om Hormuzsundet och förmågan Iran eventuellt har att stänga det. Nu kan man betrakta det, i praktiken är det ju redan stängt. Det är inga fartyg som går där igenom och det finns heller inga försäkringsbolag som vill försäkra bolag som går igenom Hormuzsundet. Så att det är väl den avgörande punkten, hur oljepriset kommer att utvecklas framöver. Hur länge kommer man att undvika den här trafiken som är trots allt då fraktar 20% av världens totala oljebehov. Och vart tar den oljan vägen? Ja, det är mycket till Kina. Och det är därför det blir liksom lite geopolitiska spänningar nu. Att nu har man ju gått in i Iran och det påverkar Kina mycket mer än vad det påverkar USA. Så att det blir spänningar däremellan. Ja. Även Indien då. Ja, en toppbit här som visar just att Kina och Indien är de största konsumenterna när det gäller den här oljan. Hur väl flyter världspriserna? Är det stora regionala skillnader i olja? Kan olja bli dyrare på en kinesisk del av världen? Nej, alltså brändkvaliteten har ju, det är olika till den låg svavelhaltiga fina kvaliteten, då, lätta oljan som bränt där. Den har ju samma pris överallt och det är så större delen av Mellanösternoljan priset, precis som den norska oljan.
Men sen så är det ju naturligtvis då att det är olika pris på grund av den här ryska rabatten som både Indien och Kina har utnyttjat stora delar. Men i övrigt så är det ju inte några skillnader så. Vi ska också se till Stockholmsbörsen som öppnar nu. Och vi kan se att storbolagsindex är ner över 2%. Mot strömmen går försvarsbolaget Saab som stiger över 6%. I övrigt så lyser det rött där vi ser att EQT Investor är de bolagen som tappar absolut mest. Och sen så ser vi att International Petroleum stiger 12%, Marin Energy stiger närmare 10%, Lundin Gold är upp och det är väl lite av de marknadsrörelserna som man kan se så här initialt. Peter, vad säger du? Ja, men, som du säger, väldigt väntat egentligen. Och kanske lite väl stora nedgångar kan jag tycka på många av verkstadsbolagen här och även Investor och även bank var ner. Så att, SEB handlas ner 3,4%, Investor, EQT ner nästan 4% och bankerna precis 3-4% nedgångar. Saab har ju en kraftig uppåtställ, nästan 8% upp, vilket får ses. Det här är väl en initial handel och lite av en... Vi får väl avvakta hur länge hur det blir när dagen stänger, men ändå kraftiga rörelser får vi säga. Ja, alltså AP Müller-Maersk upp 6% också. Det känns väl lite oväntat. Vi pratade i fredags om att de här fraktbolagen gynnas lite grann av geopolitisk risk. Nu måste man åka längre rutter med sina grejer och fraktraterna stiger. Så rederierna kan tänkas tjäna mer, även om ni vill spela in på den dynamiken. Ja, men samtidigt så har det ju motkraften liksom så här, mindre kommer kanske fraktas, folk kommer ju konsumera mindre, så att det känns inte helt självklart att man ska köpa AP Möller i den mixen. Lite mer självklart köpa Saab kanske. Dyrare energipriser för fraktbolagen också. Ja, det är också de är inte eldrivna än om vi säger så. Och ute i Europa kan vi också säga att Rheinmetall och Leonardo stiger runt 5% vardera. Så att väntade reaktioner. Men om vi går tillbaka till övriga marknadsrörelser. Vi pratade initialt lite om oljan. Gaspriserna ser vi också stiga. Hur viktigt är det i det här läget? Man ska sätta det lite i relation, så gaspriserna har rört sig procentuellt sett väldigt mycket upp. Nu är det ju så att för de som är i färskt minne har 4 år sedan när kriget mellan Ryssland och Ukraina bröt ut, så är vi ju inte någonstans ens i närheten av de priserna eller de prisuppgångarna vi såg då. Så det är väl upp nu 20% tror jag, den europeiska gasmarknaden. Tillbaka till nivåer där vi var i januari vid årsskiftet. Ja, det var kallt. Exakt, precis. Det var exakt på de nivåerna, Gabriel, som vi var i början på året här. Och, så att det är ingen katastrof än. Men man ska säga att det här som händer nu, det är viktigt för gasmarknaden. Och återigen samma sak som med oljan. Blir då trafiken i Hormuzsundet utestängd länge, så kommer vi att få större och varaktiga effekter naturligtvis på den marknaden, precis som oljan. Och det är väl det som är snacket nu framöver. Hur länge, vad kommer igenom? Det är därför du har liksom prognoser allt från $60 till $100. Eller mycket högre än $100 vissa. Liksom. För att är det stängt under en väldigt lång period, så är det 20% som faller bort under en längre period innan man kan ställa om. OPEC var ute och sa att de ska försöka stänga det gapet, men jag tror de pratar om 200 000 fat, och det är ingenting när man pratar 100 miljoner om dagen. Ja, lagernivåerna är väl sådär också på gasen nu efter vintersäsongen. Betydligt bättre för olja då i USA till exempel. Vi fick väl så här data förra året som var ganska skaplig. Så att det här är också en anledning säkerligen till att amerikanerna har gett sig på den iranska flottan. Då man vill öppna upp sundet.
Mera olja och gas strax, har vi bara noterat. Vi är ner 1,9% på OMXS30. Vi är ner mer än våra vänner i Köpenhamn. Köpenhamnsbörsen är ner 0,8 trots att Novo Nordisk tappar 3%. Helsingforsbörsen också något mildare med 1,5% nedgång. Innan vi återvänder till geopolitik, gas och eventuella inflationseffekter, Peter. Nyhetsflödet som vi brukar prata om, bolagsnyheter ifrån svenska börsbolag den här morgonen har varit ganska sparsmakade, får vi säga, va? Det drunknar i de större flödena egentligen här. Men så Hexatronic gör ett mindre förvärv. De har ändå en lite ansträngd balansräkning, så lite förvånad över det. Men annars tycker jag det ser ut som att det börjar vända för det bolaget. Så att det tycker jag ser positivt ut. Annars så är det Chamaran stänger ju ner oljefält här, kanske naturligt och såklart negativt. Men som sagt, Lufthansa bara ner 0,5%, 1%. Norwegian däremot ner 7%. Trodde att det skulle vara mer, men det är något som du säger, Gabriel. De flyger inte så mycket över den regionen just då. Kommer det här att bli en inflationsskapare som det förra stora krigsutbrottet de facto blev? Nu har du nämnt att gaspriserna inte alls reagerat på samma sätt som när Ryssland invaderade Ukraina. Det var ju en gasmarknad, men det här är ändå väldigt oljerelaterat. Kommer vi prata om inflationstryck som någonting bestående, Michel? Ja, alltså en generell tumregel för en 10% uppgång som vi nu ser i oljepriset, det är 0,4 på global inflation och plus då, och sen 0,2 ner på global tillväxt. Så det är väl det vi får utgå ifrån här och nu. Men det är klart, återigen då, varaktigheten i det här stöket överhuvudtaget. Får vi en snabb lösning? Jag vill inte gissa om utvecklingen. Jag tycker det är så oerhört komplicerat. Men vad som händer inne i Iran och så vidare. Så att den typen av prishöjningar vi har sett nu, eller prisökningar vi har sett nu, vi har ingen aning om hur långvariga de blir helt enkelt. Men det är ju ändå en stor uppgång. Vi började året på 60, nu idag handlar vi på 80. Så att vi kan ju inte gissa att vi ska ha på 60 under året. Det är så, uppåtriskerna är ju högre än vad nedåtriskerna här och nu. Sen så är det ingen som vet exakt hur länge det håller i sig. Så lär det nog vara. OPEC Plus har ju svarat med att öka produktionen genom OPEC, men det pratar vi väldigt små volymer i jämförelse med det bortfall som skulle bli ett par 100 000 fat om dagen. Mm. Det är en intressant poäng då. Uppgången har inte bara skett idag. Vi har sett en oljeprisuppgång in i det här. Det var inte helt oväntat. Kan man reflektera lite över att Iran angripit många näraliggande länder med viktiga liksom, uppgifter i oljeproduktionen globalt. Så det är väl ändå värre än befarat, får vi väl konstatera hittills. Ja. Även om man inte lyckats så väl med sina angrepp. Ja, men det är ju det som är så här överraskande kanske i sammanhanget. Att Hormuzsundet skulle stängas ner, det visste man mer eller mindre. Men de här motattackerna omfattar de blir, och för varje fält som stängs ner så är det någon procent som förfaller bort. Som Lasse var inne på, OPECs produktionsökning, den når ju inte ens på 1% av global tillväxt. Det är global produktion. Så att de behöver nog göra mer ifall vi inte ska få högre oljepris i alla fall. Och sen är väl Iran står väl för 2-3% av global produktion. 3 ungefär, ja. Ja. Så den faller bort kanske också då. Ja, nej, det som sagt, varaktigheten kommer att vara key för allting, inklusive inflationsförväntan. Jag tror inte heller att oljepriset vid en lösning konflikten skulle trilla ner till $60 direkt, men absolut ner till 70. Så att blir det här en utdragen konflikt, vilket det riskerar att bli, då kan det ju få stora konsekvenser både för inflationen och för börser liknande Och tillväxt. Och där har vi ändå en terminsmarknad som vi kan falla tillbaks på. För att nu har vi något som heter backwardation, vilket innebär att priset idag är högre än priset om x antal månader. Och då ser vi att backwardation är ungefär $10 nu. Så att ska man gissa nu någonting framöver så är det ju priset om ett år är ju $70 istället för dagens $80. Och det är ju ett tecken på att man tror att det är en supply-chock och inte en efterfrågechock. Men om man tittar historiskt vad som har hänt i sådana här tillfällen, så kan man konstatera att det ganska ofta, precis som det var i fallet med Ryssland och Ukraina, så tror folk att det här, eller så tror folk, man bedömer, skulle jag säga kanske, att krisen går över fortare än vad den faktiskt så småningom gör. Jag menar, Ukraina skulle ju vara över på, om inte dagar så i alla fall veckor. Och nu sitter vi 4 år senare. Iran
det är inget litet land, det är ändå plus 90 miljoner invånare. Och många av dem vill det här som beskrivs, men många vill det inte. Och det finns en hård, det finns en hård kärna med stort våldskapital som vill ha kvar den här fundamentalistiska regimen. Men hur sugna är USA på att ha en långdragen konflikt? För vi går ju ändå mot ett mellanårsval. Ja, Trump vill inte ha några höga oljepriser när vi närmar oss ett mellanårsval. Det vill han ju inte. Nej, han vill inte ha amerikanska soldater engagerade i ett krig, men framförallt inte det skulle jag säga. Det går ju stick i stäv mot allt han sa under valrörelsen. Det går stick i stäv med vad många tunga magaprofiler anser också. Men ändå har han gjort det han har gjort. Så att det är ett tecken på att han vill ju ändra fokus lite grann från vad som har varit. Det är ju en vanlig spekulation att det är en reaktion på Epstein-dokumenten och låga opinionsmätningar hemma i Sverige. Det är svårt att få ett definitivt svar på den frågan. Men han lyckades ju ändå i Venezuela göra ett väldigt kort och koncist ingrepp som får väl åtminstone taktiskt ses som en bedrift i linje med vad USA hoppas åstadkomma. Bomba och dra eller hämta någon och dra. Men det är kanske det som blir hans fall, att han har förväxlat Venezuela med Iran. För jag är ingen militärexpert återigen, men man behöver kanske inte vara det för att förstå att det är två totalt skilda saker. Peter, kommer aktiemarknaden att ana dippköpsläge nu? Vi har ju sett det många gånger förut att vi blir oroliga på börsen. Vi får snabba uppställ igen. Geopolitiska konflikter brukar ju inte göra så mycket inverkan på marknaden. Några tankar om hur aktiesidan kommer att reagera? Ja, men exakt så. Vi har redan en liten orolig börs, framförallt utanför storbolagslistan, där vi ser många småbolag gått ner. Vi hade i spekulation här att AP-fonderna slås ihop och har sålt ut många bolag. Så det finns ju liksom dippköpsmöjligheter på ganska många håll redan nu, tycker jag. Och som du sa, geopolitiskt brukar blåsa över, men det är för att det inte eskalerar. Vi vet ju inte hur det utvecklas. Och vi har de här proxygruppen också, vi pratade om tidigare innan sändning, om Suezkanalen kanske eventuellt också stängs när det finns hot där. Ja, då får vi liksom pandemieffekter med längre leveranser och dyrare fraktpriser. Så att det är svårt att greppa alla dominoeffekter som kan bli. Hur ser ni på risken att Suezkanalen också stängs ner? Eller bromsas? Houthi-rebellerna vill vedergälda sina vänner i Iran. Antar jag är dynamiken här. Risken för angrepp ökar. Jag vet inte, jag kan inte, jag har ingen välgrundad åsikt om det. Så, men du tänker på Houthi-rebellerna i Jemen då, som är stödda av Iran. Ja, det är Afrikas horn är där också, det är också muslimska fundamentalister. Så, det borde rimligen finnas en risk. Jag kan inte bedöma det. Nej. Om vi tittar på guldpriset då. Det har ju stigit. Man går till trygga hamnar. Men den uppgången vi ser just nu är faktiskt inte ens toppen av vad vi sett i guldpriset hittills i år. Nej. Men det är väldigt nära, får jag säga. Och jag tycker väl att det känns helt naturligt att gissa att du får en ny topp i guld nu också. Guldpriset... vi hade ju en jätterekyl för några veckor sedan, både på guld och silver. Och det är väl rimligt att tro att många av de spekulativt långa positioner, man kan hävda att allting är spekulativt när det kommer till guld i och för sig, som fanns då, togs ut. Så att jag tror att det finns ganska gott med utrymme för att lägga på nya långa positioner i guld. Så att jag skulle inte bli förvånad om vi ser $6,000 mot guld också här genom ett par veckors tid. Sen ska man ju ha med sig att nu är det ju både högre dollar och högre guldpris samtidigt, så relativa förlorarna är alla valutor runt om. För det har varit mycket diskussion att man kör på guldet bara för att amerikanska statsfinanser går åt pipan. Nu är ju det lite det mer traditionella mönstret att kronan tar ju mer stryk i både guldtermer och i dollartermer. Varför tar Stockholmsbörsen så mycket mer stryk än andra europeiska börser idag? Det är en klassisk spelbok i och för sig att vi ska vara lite mer volatila. Ja, högt värderad också. Storbolagen är rätt dyra nu. Sandvik är dyrare än Nvidia till exempel och blickar framåt 12 månader. Det kanske inte så många vet. Det är väl konjunkturell börs också, är det inte det? Stora sig med tunga verkstadsindustri och så vidare. Men är det här på väg att bli en konjunkturbroms inom betydande mening? Vi pratar om oljeprishöjningar och naturligtvis oro, men kommer det här att påverka svensk konjunktur? Alltså vi har ju
själv på Handelsbanken då sagt att mycket kommer ju bero på konsumenternas beteende framöver. Svensk BNP kommer att lyftas upp i 2026 på grund av hushållen. Och det här är såklart en störning på hushållen. Jag misstänker att konsumentförtroende i mars kommer inte se fantastiskt ut. Nej, det ska ju komma det är det som ska lyfta svenska ekonomi, precis som Michel säger. Vi får en momssänkning nu, vi har haft skattesänkningar och hushållen har mer pengar. Men det är klart att om alla de pengarna försvinner varje gång man tankar bilen till exempel, så blir det inte så mycket till ökad köplust. Ska vi prata lite mer valuta? Dollarn stärktes, det var betydelsefullt säger du. Vi var osäkra på om dollarn verkligen skulle stärkas vid en geopolitisk osäkerhetshändelse av det här slaget, eller hur? Var inte det en Så farhåga? jag är inte jätteförvånad, men jag skulle säga att marknaden, eftersom om man tittar på hur man handlat och konsensus där ute, så var det ju det här att nu gör Trump någonting galet, då ska dollarn gå svagt. Men det var ju utfallet som brukar vara att du har en rätt stor svans liksom i dollarn, att den kan gå väldigt mycket starkare om vi får geopolitiska risker. Så att, ja. Ja, och jag menar, det har varit väldigt mycket diskussioner runt dollarn och dess värde de sista åren och framförallt sedan Trump kom tillbaka till makten i USA. Men jag tror att man ska alltid i såna här lägen påminna sig om att dollarn är den tillgång, alltså dollar är den tillgång. Och den enda tillgång egentligen som ger dig, med vilken du kan växla till det vad som helst i övrigt i världen. Jag tror nästan inte man kan säga att det är möjligtvis guld om man skulle kunna anföra det. Och det är också så att tittar man på denomineras utgiven skuld och utgivna aktier eller tillgångar, hur man nu vill se det, så roterar allt det runt dollar. Dollar är det nav som hela finansvärlden snurrar runt. När det blir riktig kris, då vill alla ha dollarn, för det är det du kan. Det är den som ger dig störst handlingsfrihet i en kris. Så kommer det att vara under en överskådlig framtid härifrån också. Intressant nog så stiger dock amerikanska 10-årsräntan. Man tänker att om det är flykt nu till dollarn borde man kanske köpa den. Men det är väl inflationstrycket möjligtvis som är inne på Michel där. Som Ja, sen är det ju tvådelat liksom kring hur man ser, kommer han lyckas eller kommer han inte lyckas? Då har man ju spenderat massa pengar utan att ha fått den i inslaget man vill ha. Så att det är ju lite frågetecken. Så att Amerikanska statspapper blir både en säker hamn och det borde räntan komma ner, och det finns det här kriget skapar ytterligare frågetecken över skuldsättning och liksom statsbalansbudget i USA. Och du har ett mellanårsval som det är inte helt onormalt att räntenivån stiger, för att du har en osäkerhet kring liksom mellanårsvalet kontra att det inte är ett mellanårsval. Men sen är det ju, jag tycker ju, nu tjatar jag lite grann, jag är ju i den branschen nu för tiden, men guld, alltså osäkerhet är ju lika med gulduppgångar. Och vi har sett redan nu det här året har börjat. Vi trodde att förra året skulle bli svårslaget med allt tulleri som var fram och tillbaka och en hel del andra händelser internt inom USA. Nu har vi haft Venezuela redan, vi har det här i Mellanöstern och vi är långt ifrån mellanårsvalet i november. Och det är fortfarande så här, det kan finnas ett behov från Trump att driva på då för att glömma de eventuella puckar som har plågat honom på den inrikesområdet. Så att det här kommer att bli ett fortsatt väldigt stökigt år, det tror jag att man kan räkna med, helt enkelt. En annan sak som jag bara spontant tänkte på är bitcoin och stablecoin och hela den här osäkerheten. Om man är i de här länderna som har liksom de här ostabila valutorna. Vi nu ser, det skulle kunna tänka mig att vi ser en volymökning i stablecoins för att man vill ha dollar och kanske på bekostnad av bitcoin, för att den beter sig risk av snarare än någon sorts säker hamn. Men för det tycker jag ändå är lite intressant att om man tittar på bitcoinpriset så har det liksom utslaget inte rört sig särskilt mycket. Det är en bitcoin handlas för $66,000 lite drygt. Ja. Och den har ju fått konkurrens, det är det jag menar. Att helt plötsligt så
vill ha något säkrare för att den är ju volatil och det är ingen säker hamn när det är volatil, utan vill ha någonting som inte rör sig men förhoppningsvis rör sig inte ner. Det är väl egentligen det man vill uppnå idag i dagsläget. Vad säger du, Peter? Jag har svårt att förstå egentligen hypen runt bitcoin till att börja med, så att om man ska hitta det som någon säker hamn där, är ju absolut inte. Det är med ett risksentiment egentligen tycker jag man kan mäta ut av bitcoinrörelser. Men nej. Bitcoin var ju också någonting som fick en boost tidigt. Amerikanska administrationen kom till då för ett drygt år sedan i och med att Trump har varit supportive av kryptovaluta och den typen av tillgångar. Det där börjar väl liksom wear off nu ganska kraftigt och det finns ingen anledning för honom att börja hålla det under armarna heller om det skulle börja sjunka ordentligt i pris, vilket det redan har börjat göra faktiskt. Ska vi vända på det, tycker jag att det är anmärkningsvärt. Bitcoin var ner 4% lördag förmiddag, hämtade sig sedan, steg 7% in till söndagen. Får vara en risktillgång som brukar gå hand i hand med Nasdaq-börsen, så har den varit tämligen resilient under veckoslutet i alla fall, skulle vara min enkla reflektion, utan att veta varför riktigt. Då är det inte det digitala guldet samtidigt. Så Nej, då borde det gå upp mer kanske. Ja. Nej, Nej, men det är väl en fair kommentar, Gabriel. Vi har haft en ganska våldsam nedgång i Bitcoin tidigare under året. I och för sig, det kan jag kanske ha med det att göra. Jag vet inte. Flera tillgångsklasser kvar att avhandla. Jag vill prata lite krediter och lite räntor med också. Men viktigast av allt är väl ändå den norska kronan. Borde jag ha revolutat över mina samlade tillgångar i NOK innan måndagen? Det här borde ju vara en given valutavinnare på oljeprisuppgången. Ja, det har vi sett. Det är en väldigt stark koppling mellan norsk-svenska och oljepriset. Jag skulle nästan säga att den är slavisk senaste månaden. Så att, ja, det är en bra reflektion. Köp norska. Köp norska och grattis gränshandlare. Om man tror på fortsatt Stök. fortsatt konflikt. Peter, om du ser någonting annat på den vanliga bolagsvägen, världen får gärna säga ifrån också, som inte missar några rörelser. På råvarumrådet kan vi notera annars att silver då också har ju fortsatt upp och faktiskt gått upp lika mycket som guld den här omgången, vilket gör... Det är väl rimligt, eller vad skulle man vänta sig i ett sånt här? Ja, men alltså det stärker väl caset som många har haft att silver börjar bli lika mycket en valuta, en världsvaluta som guldet. Men sen har du industriella benet också som jag tror de flesta refererar till när de ville köpa silver helt plötsligt. Ja, men jag vet inte att det skulle följa med upp nu att det skulle bli ett kraftigt ökat silverbehov på grund av konflikten, eller? Nej, den har ju den här hybridfunktionen som är svår att förstå. Jo. Apropå norska kronan, så Oslobörsen är upp närmare 2% idag. Och BP i topp, 7,5% uppgång, överglänst utav Equinor får vi säga, som är upp över 9%. Så vi har flera rederier som också går starkt. Frontline, den stora giganten, förstås Fredrikssons oljeshippings-jätte, upp över 6%. Och BWLPG, ett annat fraktbolag vi pratat om i börslunch i fredags, klättrar hela 6%. Så stora rörelser i Norge. Och de är ju en vinnare i den här mixen. Och sen ska man ju komma ihåg att oljebolag och energibolag i förhållande till börsen historiskt sett är ju väldigt lågt värderade. De är väl nere på 3-4% av börsen, och kollar vi historiskt så har det varit en mycket större andel, alltså global börs. Så att visst, det är ju inte konstigt. Det är väl ESG som har plågat de bolagen till stor utsträckning. Ja, glada miner i Norge, alltså fortsatt negativt i Sverige. Vi är ner 2,1% på Stockholmsbörsen. Peter, någonting du tycker sticker ut i handeln här på börsen? Nej, egentligen inte, som du sa. Saab börjar avmattas lite, ner på 4,5% upp nu. Men annars är det ju som väntat med oljebolagen. Så det är fraktbolagen som jag förvånar mig lite då, men det är väl som du är inne på, att de får bättre betalt helt enkelt. Så att bank som Swedbank ner 2% kanske känns lite överkant. Det borde ju nästan vara en liten trygg hamn någonstans. Jag reagerar på att Essity också är ner nästan 2%. Vi har pratat om den här AI-skyddade typen av hårdvaror, blöjor, hälsovårdsprodukter som jag alltid kommer att behöva. Jag tänker mig att det hade kunnat varit mer motståndskraftigt i det här läget också. Fick jag. Ja, och jag noterar då att Nibe, som ju pressades väldigt kraftigt förra veckan, har vänt till plus och stiger ungefär 1%.
tänker att det kanske är att man påminns av hur energipriserna rörde sig i samband med Ukraina-kriget. Men då ska man ha med sig att vi har ju ingen dramatik på elpriser i Sverige, vilket är den stora grejen för oss. Jag kollade snabbt i morse, då låg det mellan 80 och 60 öre. Så att det har ju kommit av sig och det kommer ju se mycket bättre ut i mars med tanke på omslaget i vädret. Kan man inte säga så här att det som vi ser reaktionerna överhuvudtaget på marknaden nu ändå antyder att marknaden ser på det här som att det kommer inte att bli en snabb konflikt, att det kommer inte att blåsa över särskilt snabbt. Jag säger inte att jag kan inte heller prisa igen några, då hade vi sett en högre gaspris vi pratade om förut till exempel, eller oljepris, men vi har ändå sett ganska kraftiga reaktioner på sina håll och det antyder att marknaden inte räknar med att den här krisen blåser över särskilt snabbt. Flika in Fortum i Finland upp 5%, kraft och el i efterfrågan stiger alltså, Ja, men det känns väl rimligt. Annars Trump säger väl 4 veckor, sen kan han ändra sig. Han brukar ha ganska korta prognosperioder för sina världspolitiska händelser. Ja, verkligen. Ja. Men sen apropå Nibe där också, Tyskland är en viktig marknad där aktien rasade ju 13% förra veckan bara på nyheter om man tar bort subventioner där. Eller så här. Och där är ju olja och gas såklart. Om det blir dyrare nu så är det ju mer attraktivt att installera en Nibe-pump. Så att, ska man vara orolig för något riktigt negativt liksom, som vi inte är nu, liksom, om det tar hela vägen in i den här AI-hysterin, liksom, att men nu helt plötsligt är energi alldeles för dyrt för att se en utveckling av AI och så spinner det vidare. Det skulle vara värre än nuvarande situation. Så att vi får hoppas att vi inte går i de spåren också. För det ligger ju i bakgrunden hela tiden. Jag frågar mig, och med väldigt grunda kunskaper så frågar jag mig vad kommer att hända med de här iranska hackarna. De har ju ändå varit väldigt framgångsrika med många av de höst de har hållit på med. Jobbar de för högtryck nu? Vad kan komma ut av det? Det är väl ändå lite joker i leken här. Ja, och ryssarna också. Ja, jo. Men hur agerar ni då? Mycket av de reaktioner vi ser var ganska väntade. Hur tycker ni att man ska tänka i det här läget? Portföljen har man ingen energiexponering alls så är man ju underviktad. Och har man haft energiexponering så har det ju förmodligen till och med inte ligga på plus idag, men det har det garanterat legat bättre än index. Så det är man orolig för en utdragen konflikt så kommer energipriser behöva finnas där i portföljen. Guld vet jag inte, för att det är ju relativt dyrt, så det får du tycka till om. Nej, men jag säger som jag gjorde förut. Jag tror guld, absolut, jag tror att vi kommer att göra en attack mot $6,000 här nu. Och vi hade en stor utrensning av långa positioner, som jag sa tidigare, alldeles nyligen. Det finns, skulle jag gissa, gott om utrymme för nya långa positioner. Och jag är optimistisk vad det gäller guldet på grund av att jag är pessimistisk på det som händer just nu i världen. Peter, vad säger du? Nej, men det är bara frågan så att hur högt ska guld gå egentligen? Alltså, centralbankerna säljer, det kanske är spekulation i det. Jag har väldigt svårt att reda ut vad en rimlig nivå för silver eller guld ska vara. Håller med, det har jag också. Men jag menar, det sa man om bitcoin på $40,000 också och så vidare. Så att, nej, jag förstår den kopplingen. Men det finns ju också en stor osäkerhet på menar, är det guldet som går upp eller fiat-pengen som går ner? Så kan man fråga sig hur långt ner ska fiat-pengen gå? För att det är liksom egentligen det som är bottenhistorien runt guld. Vi kan väl enas att både guld och egentligen försvarsaktier som vi pratade om tidigare, många liksom trender har ju dragits väldigt långt och fortsatt mer än vad vi kanske hade kunnat tro. Om vi ändå bollar mellan tillgångslag, Nordea skrev i sitt morgonbrev att de såg många irrationella prissättningar på räntesidan. En 5-årig swap, svensk swap, handlas under 2,3. En 2-årig swap är lägre än Stibor 3 månader. Jag kan inte tolka det här, men sker det felprissättningar på räntemarknaden också, Michel? Det är en bra fråga. En bra fråga. Det är en Jag väldigt återkomma till. Som sagt, jag tror frågan är vad som sker i absolut kortaste änden med Riksbanken och allt annat. På ena sidan har du högre energipriser, på andra sidan så har du en konsument som blir väldigt deppig. Så att... Jag kanske ska förklara det här med swap-priserna som du är inne på här också. Det är ju ändå, man säger swap-räntan som man brukar kalla den för. Det är det fasta benet när man byter mellan rörlig till fast ränta då, i ett avtal. Och
då brukar man väl säga att swap-räntan, den motsvarar vad marknaden handlar på för ränta, alltså mellan banker egentligen då. Och den kan ju då jämföras med statsräntan på 2 år istället och ska ju normalt sett ligga en aning högre. Och nu ligger det en aning lägre istället. Ja. Vi får klura mer på förklaringarna. Det var det som Nordea var inne och fiskade lite med där. Från räntor till krediter då, det finns en bred uppfattning om att kreditmarknaden är lite för het eller lite för bra. Vi har en massa kreditsmällar som oroar inom private credit-segmentet. Kan det här på något sätt, finns det en katalysatoreffekt att befara att geopolitiskt stök i Mellanöstern på något sätt skulle kunna få spilla över till kreditmarknaden? Jag är inte säker på hur de kopplingarna skulle se ut, men välkomnar. Vi har ju haft ett varningsskott vad det gäller kreditmarknaden, får man säga. Blue Owl i USA som nu faktiskt helt nu försvann ur. Det tror jag hade blivit en ganska stor sak om vi inte hade haft den här konflikten i Mellanöstern. Så det kanske är bra för kredit? Det är bra för, kanske lika bra för kreditmarknaden som det är för Donald Trump. Ja. Men det finns absolut frågetecken runt kreditmarknaderna. Så att det kan läggas, och det är en bra poäng, det kan läggas till den här redan komplicerade bilden då, tycker jag. Och tillägga att det är ju AI-stök i privata krediter om man lyssnar på de som handlar med det. Det är väldigt mycket involvering i AI-bolag. Precis, alltså bolag som inte tjänar pengar än på AI utan som har gjort enorma investeringar på capex via lån då i kreditmarknaden. Ja. Bolagsnyheten, lilla bolag Train Alliance har handelsstoppat. Inget mer där, men... Nej, det var ner 0,4% innan handelsstoppet. Det här är ett ganska litet bolag så det blir spännande att se vad som ligger bakom det här. Men ner 0,4 är uppåt eftersom bakgrunden är så dyster, får man väl säga, en dag som det här. Och vi började med oljepriset. Vi har en 10% uppgång. Vi handlar olja runt $80 fatet nu. Hur skakig brukar som prissättning vara under dagen? Kommer vi stänga på en annan nivå än vad vi börjar med? Michel, har du några erfarenheter att spela ut där? Nej, jag tror vi har fått första reaktionen. Sen som sagt, vad som sker kommande dagarna är väldigt svårt att säga kring sundet. Det kommer att vara helt nyhetsdrivet här liksom ett tag framöver naturligtvis. Men det här det finns ju så här weekendterminer. Den likviditeten kan vi diskutera. Men det blev ju det utfallet nästan exakt på dollarn. Jag ska inte säga vad var det jag sa, men vi pratade om det här igår kväll och då sa vi både att upp till $80 är första rörelsen och sen tillbaka ner. Så att om man stod fast vid det som vi pratade om då, så ska det väl kanske toppa ur tillfället här innan vi vet speciellt mycket mer. Då blankar vi Equinor intradag alltså. Men det gör vi. Ja, och köper en rejäl påse norska kronor. Nej, just det, vi ska sälja den då. Ja, just det. Ja. Och Peter, hur tycker du att man ska resonera just? Vi har en börsnedgång på ungefär 2%, lite mer här i Stockholm då än övriga börserna. Saab uppgång, fraktbolagen stiger. Hur tycker du att man ska tänka? Jag tycker storbolagen generellt sett ser dyra ut. Det finns mycket osäkerhet där ute. Försvarsbolagen ser också dyra ut. Jag tycker det är bland småbolagen man ska leta, men det börjar bli uttjatat nu år efter år, säger jag så. Men det finns ändå ett värderingsskydd och långsiktigt så är värderingsskydd som en tyngdlag. Vi kommer inte runt den, så vill inte vinsterna börja vika kraftigt. Och det tycker jag ändå att jag har ändå sett en svensk konsument som är lite piggare. Borde inte vara någon våldsam nedsida, tycker jag, många av de mindre bolagen. Så där skulle jag leta. Som inte har bil. Ja. Ja. Men alltså, sen är det väl så här också att det är så mycket andra effekter. Man pratar om ringar på vattnet. Vad är ringarna i det här fallet? Jo, hur påverkar det här Ryssland-Ukraina-kriget? Hur påverkar Kinas inställning gentemot Taiwan? Vi kan ju få en väldigt dramatisk utveckling härifrån som gör att det blir värre. Och vi kan också få någonting som gör att det går åt andra håll. Men det är klart att om man tror att de stormarknaderna i världen nu börjar dela upp världen på ett sätt som Stalin och Ribbentrop gjorde, så kan man ju tänka sig att Kina är närmare att försöka ta över Taiwan på allvar och att Ryssland inte kommer släppa greppet om Ukraina och att USA blundar ju redan med ena ögat, men att de skulle börja blunda med båda ögonen framöver. Jag skulle vilja invända att det är ett stort steg att säga att USA ska blunda från TSMC och halvledartillverkningen i Taiwan på samma sätt som man blundade för Ukraina. Ja, jag tänkte mer på Ukraina. Absolut, det är en point.
Man kan också andra sidan säga att det är närmare lösningen då, därför så Ryssland har fått mycket vapen från Iran då och så vidare. Vi vet inte, vad jag försöker säga, vi vet inte hur det påverkar den typen av händelser. Men det positiva vi ser hittills kring konflikten Kina och Taiwan är att det verkar inte, nu pratar jag om polymarket igen, men det verkar inte hända någon dramatik. Så det känns som att Kina tar ett steg tillbaka och tittar på allt stök. Och det är väl liksom positivt i sammanhanget att det inte blossar upp där också, för då hade vi haft det har varit väldigt mediereaktion, framförallt från Kina, även från Ryssland skulle jag säga. Även om det varit hårda ord sagda så har det inte varit någon typ av egentligen hot om att de skulle lägga sig i. Just polymarket, jag tror den är mycket mer tillförlitlig när det är amerikanska händelser eller insiders, snarare att det är kinesiska regimen eller insiders där som handlar på sån här info. Men den har ju något informationsvärde. Det jag menar att vi ser ingen ökning. Jag kollade liksom över helgen att men det händer inget dramatiskt kring. Nej, vi tittade på polymarket igår och de betraktar inte Hormuzsundet som stängda. För att det ska ske så måste amerikanska utrikesdepartementet säga att Hormuzsundet är stängt tydligen. Det kommer att vara mycket gränsdragningsdiskussioner kring polymarket. Börsen är i alla fall lätt att läsa. Den är ner 2,0% här i Stockholm om vi tittar på breda indexet. London ner 1,1%. Frankfurt, Paris, Milano ungefär i linje med Stockholm runt 2%. Italien värst ner 2,4%. Oslobörsen som sagt glad och upp 1,6%. Ja, och om vi tittar till terminerna för Wall Street, de pekar ner 2% för Nasdaq, 1,5% för S&P 500. Där får vi se hur det utvecklas i eftermiddag. Det är ganska lång tid kvar tills amerikanska börsen öppnar. Innan dess så har vi ett börslunch 11.45. Vi har flera sändningar i eftermiddag också. Bland annat kommer Jonas Thulin från AP3 hit för att ge sin syn på marknaden. Och så förstås EFN Råvaror i eftermiddag klockan 17 med Christian Kopfer. Stort tack för att ni varit med i den här extra förlängda, extra dramatiska morgonsändningen. Vi ses! Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.